Vi är tillbaka. Epic intro. Visst är vi tillbaka, Lukas? Mm. Du har ingen grin du i sabarna. Sabarna. Jo. Förlåt. Det står mata igen. Men då måste du väl ha en gång också till den, va? Ja. Mm. Kan jag försöka prata lite högt alltså? Ja. Ja. Om du frågar mig så ser det inte så bra ut faktiskt. Håller jag med dem? Mm. Nu blir de bara arga. Tror mig, det ser inte bra ut, zebror. Så. Det är såklart tycker mycket om ditt zoo. Yes, please. 83, popularity. Han hamnar! Ja? Ja, du ska inte hålla först med mig. Hoppa. I will find you. Oh, han hoppar som en jävla travhäst. And I will kill you. Du, som den katten gjorde. Ja. Ja. Nej, tack. Det blev det katt från besökarna. Ja. Det blev svårt att bygga en stuga där ju. Yeah. Det enda som är felet nu är It's trädet. Okay. Ja, vi tar bort. Nej, men de kan gå in fast här. Ja, ja, fast det ser nog mildbildat ut. Mildbildat. Då får vi sätta trädet något annanstans. Okej, de hatar lejonklippar. Ja, de tror att rovdjur ska komma växt därifrån. Växter! Vi sätter en liten... Nej, vi sätter det lilla trädet liksom. Ja. Där i hörnan. Ja. Varför är det så bara wow? Jag vet inte om ni guys kan höra det, men jag tror inte det. Wow! Tyvärr, jag tror faktiskt inte... Zebrorna har ju astråkig inhägnad. Alltså, ja. Vi får ha lite liv och gånger honom, tycker jag. Ser du, de är själv ledsna ju. Ja, men kolla nu. Kolla liksom, varför var den i mitten? Ja. Annars är det astråkigt. Ja, nu så hörde vi bara ett skratt. De är ju... Vi får kolla som en pingvin. Nothing really special going on. Oh, what is they going? What the fuck? Nej! Det vet inte hur det ska gå! Åh, fan då! Bakom trädet. Nej, då! Har vi redan fått en unge på dem? Vi ska ge han ett namn. Det var det vi skaffade senast och de har fått ett namn. Vi har fått en unge, inte de två. Han ska ta Klas. Då är det, fick vi lära oss något nytt idag. Zebra har, gör sex väldigt snabbt. Ja, eller, ja, har det vi. Zoo Tycoon! Ska vi ha en... vad ska vi ha nu? Jag måste ha så stor den här mappen är. Okej, vi kan göra att... Åh, där! Ja, det måste vi... Där kommer bli så jättesnyggt. Ska vi göra det nu? Går det? Nej, men det måste komma jättelång tid att komma där. Vi kan göra det liksom i en ny episod. För nu är det ändå slut. Vi ses. Ses.